Henriette Larsen, in på upploppet så såg det långt ut till ledaren. Ja visst, han var väl inte den som tog i mest, men sista biten så stannade han av lite framför och då höll han till fart och då hann vi. Jag såg att du sökte lite rygg och sånt där i motvinden på baksidan. Hur avgörande är sådana saker? Jo, men idag vinden tar otroligt mycket. Så kan man spara det lilla så gör det säkert inte i slutet. Reser man sig upp på upploppet och tar nytta av medvinden då? Nej, det gör man inte. Då får man huka sig istället och försöka försvinna bakom hästen. Grattis till det här! Tack!